Jag tror att det här betyder allting, för att här har du liksom ett smörgåsbord. Du kan komma hit och du kan plocka de idrotterna som du vill prova på. Vill du prova friidrott och hockey? Vart annars kan du göra det på en helg i Sverige? Man ser ju liksom att det glöder i ögonen på folk och de är skitglada att de är här liksom. Många är jättenervösa för att det här är ju någonting nytt som man ska prova på. Det är klart att man är lite nervös liksom. Fredrik, det är allt egentligen. Det betyder att han kan vara med, han kan vara, kan känna sig lika alla andra, vara på samma banan, men också att träffa de som har varit, ja, eller är topp i deras sport. Han blir så inspirerad av den. Snyggt, snyggt! Bra! Härligt! Man känner att man är bra på någonting. Det har lyft mig väldigt mycket. Alltså jag hade ett väldigt aktivt idrottsliv innan jag blev skadad, så att jag vill gärna hitta lite alternativa idrotter att hålla på med. Det känns jättebra. Det är superkul. Det var liksom att man får träffa folk som har samma problem och svårigheter. Plus att man får även mycket mer hjälp i sådana här situationer. Jag har liksom generellt idrott, alltså med vanliga människor, jag vet inte. Jag är väl helt okej, men liksom, här känns det riktigt bra. Det är en fantastisk helg möjlighet. Dels bara för oss att vara själva och liksom få en kvalitetstid ihop, och hon älskar ju det här. Hon pratar ju redan om nästa läger och kan vi åka och var ska vi åka och är Falun för långt bort från var vi bor och så. Man ska inte vara rädd, och det är tills man har provat lite innan. Man ska köra sitt bästa och ha roligt. Jag känner sig glad och pigg och så. Vi har tränat judo och vi har skickat pilbågar. Hur var det? Det var bra. Varför då? Det är första gången och jag tyckte det var kul. Alltså det här ger jättemycket. Både för eleverna att testa på och för oss ledare att träffa andra elever som man inte är van att hålla på med. Vad tycker du om att vara här idag? Det är kul. Varför då? Det är kul gympan. Ja, men jag tror att den här dagen ger väldigt mycket. Dels socialt, för att träffa nya kompisar och lära känna varandra. Men framförallt så tror jag att vi visar en väg in i idrotten och kan erbjuda ett föreningsliv som de kanske inte har varit i närheten av tidigare. Aktiva elever lär sig mycket bättre och orkar sitta, orkar koncentrera sig. Ja, det man lär med kroppen får man in i knoppen. Alla är glada och lyckliga. Det känns jättebra. Jag är jätteglad att vi gjorde det här. Hjälpas åt att lyfta parasporten i Sverige, och både lokalt vi lär av varandra, men sen också och hur vi kan lyfta parasporten och möjliggöra idrott genom hela livet. Fantastiskt spännande att vara här idag och få höra in alla olika föreningars tankar och funderingar kring processen, så att vi kan ta med oss det och jobba vidare ute i distrikten då. Jo, men det var ett jättespännande samtal. Och också som representant för RF och SISU så är det jättelärorikt att vara med och lyssna på de här, just utifrån ett inkluderingsperspektiv överlag. Vi
kunna utöva min sport så betyder det här med tillgängligheten och att kunna få köra här som amatör eller som aktiv. Det är väldigt viktigt med tillgängligheten. Skillnaden här då sen de byggde om är att vi kommer upp mycket lättare med rullstolen. Då det finns en väldigt bra ramp. Det har blivit bättre toalettmöjligheter. Då en ny byggnad har byggts ut med fler toaletter och större restaurang. Här i Nybroberget finns flera möjligheter att prova på olika skidåkning, till exempel sitski, dual ski, även då skikart som är jätteroligt. Möjligheterna att prova och även träna här är suveräna. Är det okej att de filmar lite grann när de kommer från Toyota? Det är ingen som är naken här än. Ja, men alltså det här är ju helt fantastiskt. Toyotas satsning för att lyfta paralympier både topp och bredd är helt magiskt. Kommer göra hur mycket som helst för Sverige. Jag tror verkligen, verkligen på den här idén. Det är ju ett enormt kvitto på ett skifte i världen kring hur man ser på personer med funktionsnedsättning. Men sen är det lika viktigt för Toyota att också visa att man satsar på bredd. Det vill säga rätten för alla barn och ungdomar att få komma i rörelse. Att Toyota nu tar så kraftfull ställning för att gå in och stötta detta och få oss att kunna utvecklas och höja kvaliteten på den idrottsliga verksamheten och nå ut till fler personer med funktionsnedsättning, det är fullständigt unikt och det är jag jätteglad för. Regelbunden träning ger fysisk och psykisk hälsa, ökat självförtroende och inte minst nya vänner. Så nu antar vi tillsammans med Special Olympics Sweden nästa stora utmaning för ett friskare samhälle. Special Olympics-klassiken. Special Olympics-klassiken hjälper dig, ung som gammal, med utvecklingsstörning att röra på dig regelbundet. Finna rörelseglädje och hitta enkla vägar till vardagsmotion. Du behöver inte packa ner skidorna och komma till Vasaloppet, utan du och dina vänner gör Vasaloppets 9 mil där du bor. Det gäller även tävlingsmomenten löpning, simning och cykling. Tillsammans ska ni också göra kostuppgifter. Ni kan sedan jämföra er med andra särskolor, idrottsföreningar och gruppboenden runt om i landet på vår hemsida. Special Olympics-klassiken ger dig, oavsett förmåga, inspiration till att röra på dig ännu mer och äta lite hälsosammare. Så häng med nu på en spännande och rolig utmaning. Lycka till! Mer information om tävlingen hittar du på www.specialolympicsklassiken.se.